Hallå där. Är det du som har gjort videon? Nära roligt liv. Som är jävligt tråkig. Som borde heta tråkigt liv. För den är så jävla tråkig. Jag som är alkistomte. Om undrar. Bor här i Norrland. Kanske kan se det på här där jag bor. Eller? Det ser inte så jävla trevligt ut. Är det eller? Det är inte så trevligt ut, eller hur? Nej. Jag vill inte visa mitt face, ser lite slut ut. Jag är väldigt sjuk just nu. Det enda jag gör är att titta på videos på YouTube. I mitt liv just nu. Men det är fan inte lika tråkigt som ditt liv. Sitter och spelar in den här jävla pissvideon. Ja du. Det kan man lugnt säga. Jävla idiot. Nu drar jag. Och jag vill inte se någon mer sånt här skit. Okej? Tack så mycket. Tack för mig, jävla idiot.